För två veckor sedan, lördag 2 december, klämtade bröllopsklockorna för Pernilla Wahlgren och Christian Bauer. Den folkkära artisten och skådespelaren knöt band med sin make i en kyrka på Lidingö. Bröllopet uppges ha varit i mindre skala, för de närmaste och på Instagram beskrev allsångsledaren lyckan efter den stora dagen. Där visade hon dessutom upp de fantastiska bilderna från bröllopsdagen. Så detta hände precis, skriver Pernilla till bröllopsbilderna som hon lagt ut på sociala medier. Världens vackraste fru, älskar dig så otroligt mycket, skriver Christian Bauer i en kommentar till inlägget. I en kommentar på Christians Instagramsida skriver Pernilla om kärleken till maken, bindestreck minus älskade min älskade man. Efter vigseln har gratulationerna vält in till paret samtidigt som Valgren nu avslöjar nya detaljer om den efterföljande bröllopsfesten. Det var en mycket speciell person som fick i uppdrag att, på nolltid, ordna detta. Vi ville ha en liten, intim bröllopsmiddag hemma i huset med bara våra närmsta familj, skriver Pernilla på Instagram. Valgren förklarar sedan att det var dottern Bianca Ingrosso som fixade så att mammas middag blev verklighet. Jag berättade det för Bianca och på bara två veckor styrde hon upp det vackraste och mest otroliga bröllop vi någonsin hade kunnat önska oss, skriver Pernilla. I inlägget förklarar Wahlgren också att hon vill skicka sitt varmaste tack till alla som var inblandade i bröllopet. Bland annat riktas ett tack till den italienska restaurang som dukade upp till buffé och bröllopsfotograferna Rasmus Lindahl och Saga Frisk Sundberg. Och Bianca. Jag kommer aldrig kunna tacka dig nog för allt du gjort för oss. Älskar, älskar, älskar dig, skriver Pernilla.